Ja, Annika, tid klar av dig den. Kvart var målen att kunna TB det helt. Jag hade alltså första sättet gör vi rena feiler, men jag hade blocken och kunde det akorde väl. Och vi var det nog snägt alltid. Vi brukade kanten och diagonal och min alltid. Så sen när vi rena går jag kom. Det går ordentligt. Men till så han gjorde första sättet. Nej, det var fel där. Vem jag tror att säga det vi gav dem ettelsteg. Första ettel och tar vi giv dem ettelsteg så. Men vi minkar om feilen där så check det. Här i fjärde sättet så blev det inte spännande. Det var lugga vi att TP-effekten efter till först 22-20 var det. Ja, vi förde jag hade det var 16-20 eller vad det var. Men 20-13 var det då alltid. Ja. Men vi vinner så, vi vann så. Ja, vad skulle det nu göra för att vara fullt laddad till morgon natten? Ja, så nu får jag slappa av och stretcha väl ut och simpelthen kvilla och också om kvar alltså. Men kom feilen där så vi gör det det. Också om det. Kan man huska det att nu är det en distur här nog stäcka nerver uppe. Det var den första distun av finalen. Att det morgon kanske det blir bättre fotbollsspel från båda parter kanske. Ja, det är helt säkert och alltså TP för in och gör allt och alltså för jag är det sjönde gott att vinna första distun det är gott psykiskt. Så jo, det var en uppåt bättre stråk ner i morgon. Det borde vi. Ja, vi glädjer oss och tackar för pratet.